Skulle jag kunna bli terrorist? Vi ska se. Och vad var det här? Vi har nagelborttagningsmedel, vätesuperoxid, nagellack i den klassen. Vi har hårblekningsmedel, det är väteperoxid. Det var vad man laddade torpeder med ända in på 1950-talet. Och i köksskåpet hittar vi väl vanligtvis alla, klorin, klorämnen. Det är samma i toalettrengöringsmedlet. Sen har vi propplösare, natrium. Och förstås lite konstgödning, det är ammoniumnitrat. Och vad är nu allt det här? Jo, i ett vanligt svenskt hushåll så är det ju hushållsföremål. Men ett stort antal araber i Danmark och Storbritannien har gripits för sådana här innehav nyligen. Och i Sverige har vi infört en lag som gör att det blir skillnad på klorin och klorin. Det är en ny terroristlag från 2003 som i paragraf 3.17 talar om ämnen med dubbla användningsområden. Så vad är då det här? Hemma hos mig, eftersom jag är vit svensk, så är det här propplösare. Men hemma hos Ahmed eller Mohammed så kan det vara förberedelse till terrorism. Så vilket samhälle är vi då på väg mot?